Älskar du henne? Älskade du mig? Det gjorde jag. Jag älskade faktiskt dig. Är du inte över den, eller? Vadå? Mamma. Mamma är... Är du över henne? Kalle ska gifta om sig. Men vem då? Veronica. Nej, nu tror jag att han fan att botten ur oss. Jag gör väl rätt med pappa. Lugn. Ska han se ut så där? Mamma. Shh. Ser ut som han kom från Buttericks. Väldigt bra. Åh, vad fint. Inte till mig på det viset. Alltså du, jag bor här. Du behöver heaven. Spottar du mig i ansiktet? Nej, nej. Nu är du tyst. Nej, det här är så jävla här. Är du kär i mig? Om jag är kär i dig? Mm. Ja, jag är det.